Segrar blåblotta tjej Emma Karlsson Klippan, och det var poängseger för Emma. Till matta 1, match 548, Louise Rask tar en borda mot Ingrid Strandberg i Luleå. På matta 3, där segrar blåblotta tjej Matilda Chopora, Bekoroke. Och det var poängseger för Matilda. Till matta 3, match 549, Jonna Koivuori, HPM, mot Sandra Mabrok, HBG Wrestling Team. Cederqvist Gällivare, och det var fallseger för Sofia. Och matta 2, match 550.